Allihopa, idag tänkte jag göra en video där jag visar mina klänningar. Så, och sen så kommer jag ta med lite tröjor också, för jag kommer ta allt som hänger där uppe, alltså i såna galgar. Så ni behöver inte kommentera det. Och sen, ifall det kanske går snabbt med klänningarna för att jag har garderoben en bit bort där jag filmar, så har jag Nelly, min lilla syster och hennes kompis, som ger mig klänningarna. Så om ni vill se mig och mina klänningar så får ni fortsätta att titta. Och då har jag först en sån här. Där det står 85 och så är det såna band. Och så är det en gråblå bandig med korta armar. Och sen så är det så linne typ. Alltså det är inget linne under utan det bara är band så. Sen har jag en typ grönaktig turkos med sånt, alltså det är typ stretchigt så, sånt band där i mitten. Och sen är den korta fram och långt där bak. Och sen har jag en blå som ser ut så här. Alltså det är massa sådana detaljer här så. Och likadant där bak. Men den ser ut så här. Helt vanlig blå, ljusblå. Ganska lång. Och sen har jag en till blå. Fast det är ljusblått, lite mörkare och mörkast. Och så är det också ett sånt stretchaktigt band här i mitten. Med 2 snören. Sen har jag den här klänningen. Jag kommer i alla fall ihåg var den är från. Den är från Turkiet. Vi köpte den i september när vi var där. Så är det sånt här, en sån här rosett. Och så är det svart här, rosa. Och så är den liksom längre här bak. Alltså den ser typ ut som orangeaktig fast den är jätterosa. Sen har jag den här. Den är lite blomaktig här uppe. Där står 48. Och så har jag, alltså är det 2 lager med bara sånt här vanligt nät. Och sen är det svart tyg. Sen har jag en rosa prickig här uppe. Och en svart rosett, lite kortare sådana här band. Och sen är det så, alltså lite vågigt så här. Jättefin. Och den är ganska kort och så om man ska ha den så ska man nog ha ett par byxor under. Sen har jag en julklänning som ser ut så, helt vanlig. Men alltså så är det sånt här tyg med blommor på. Och ja, och sen kommer det röda tyget under. Och bak så är det en röd knapp. Och om ni undrar varför det hörs så när man typ sätter in galjor, så är det bara för att de sätter in klänningarna. Men då har jag en rosa och så är det så vågigt där uppe och sen är det så lite mindre vågigt här nere. Men alltså den ser lite, ja den ser mörkaktig ut men den är mycket ljusare, alltså i kameran. Och sen har jag en jumpsuit och den är sån här, alltså en sån shortsaktig. Alltså det är blommig och så är det sånt här. Och sen är det ett sånt stretchband här med 2 snören. Och sen ser det ut som en kjol fast det är liksom shorts. Kan man säga här. Sen har jag en till jumpsuit. Och så är den liksom svart här. Alltså det är svarta paljetter och svarta paljetter på fickan. Så är det nere knappar. Och så är det liksom som en skjorta här uppe. Men sen är det sån stretchband. Och sen så har den liksom ben. Och så kör lite gummiaktigt där nere vid benen. Och den kommer jag ha. Alltså det är nyårsafton idag. Så den kommer jag ha idag. Sen har jag en, vad heter det nu igen? T-shirt. Ja, One Piece. Jag glömmer alltid vad det heter så de hjälper mig. Men ja, det är ett sånt snöre. Eller en sån kedja. Och så är den svart. Med fickor och rosa inuti i hela.
Sen har jag den här kortare som man kanske också ska ha byxor under. Så är det en rosett. Och sen så är det en vit och svart randig här nere. Sen har jag en blus och den har liksom öppet här så man kanske ska ha en topp och sånt under. Och sen så är den bara helt vanlig. Sen har jag en vit blus, eller det är typ ett linne. Och man ska typ också ha en vit topp under denna. För att den hade jag på skolavslutningen och då hade jag en vit topp under. Annars hade man liksom sett. Sen har jag den här Halloween-klänningen. Som är så här, sånt där bak. Så man knäpper det så får man ett halsband. Och sen så är det rött. Sen är det svart och rött i mitten. Så den är långärmad. Den går inte direkt hela ner, men det är ganska långärmad. Sen har jag en till Halloween-klänning. Och den ser ut så här. Med lite ränder och sådana paletter som glittrar typ. Så är det svart där. Sen har jag en vit kofta som är lång. Och långa armar. Som koftor brukar ha. Sen har jag en sån här likadan kofta fast alltså den är också lång med långa armar fast i alltså sånt här genomskinligt, eller inte genomskinligt men det är hål i. Sen har jag en till kofta och den är svart med vita hjärtan och knappar. Sen har jag en till kofta fast den är bara svart med knappar. Och det var det var allt som hängde där uppe, men jag har ju fler fines grejer så. Men om ni gillade videon så kan ni gärna prenumerera eller gilla videon. Så ses vi i nästa. Hej då!